Jag var rätt övertygad om att jag på något sätt skulle komma tillbaka till att göra det jag gör idag. För att det är så viktigt för mig. Alltså hela jag är, jag måste få uttrycka mig kreativt. Annars vet jag inte vad jag skulle ta vägen. Så jag insåg ju under de par åren så jag inte hade så mycket jobb. Det var ju då jag startade min smyckeskollektion och gjorde en novellfilm och satt upp teaterpjäser. Och, alltså som jag inte betalade för att göra. Och det var ju också beviset på att så här, jag är precis det jag ska vara. Så att sen så kom det naturligt och nu känns det bara som att jag är precis det jag ska vara. Kan det kännas som att det var det bästa som kunde ha hänt dig i ditt liv, det som hände? Absolut. Jag tror ju verkligen att människor som går igenom olika saker får en annan ödmjukhet gentemot andra personer och en förståelse gentemot livet och livserfarenhet som jag kan använda. Framförallt, jag märker det nu när jag jobbar. Jag har ju jobbat på Metropol på Sveriges Radio och har mitt eget program där. Och väldigt många ämnen som jag tar upp och väldigt många gäster kan jag relatera till. Vilket gör att det hade jag inte kunnat gjort om jag inte hade haft min resa. Sen så önskar jag ju ingen att ha en sån lång period. Typ hela mitt liv var rätt mörkt. Men jag har lärt mig väldigt mycket av det och jag är otroligt tacksam. Så att jag skulle aldrig vilja vara någon annanstans. Är det så att du har kört terapisvängen under den här tiden eller har det bara varit? Inte längre, men jag gick i terapi, i kognitiv beteendeterapi i, vad kan det vara, 3 år. Och ändrade väldigt mycket så här. Övade in vanor och rutiner i mitt liv som är väldigt viktiga. Som jag fortfarande är rätt duktig på att hålla faktiskt. Men nu kan jag gå lite utanför ramarna för att jag känner mig rätt trygg i att jag har lärt känna mig själv och min personlighet och hur långt jag kan ta. Men jag är ju sån, alltså jag har ju så sjukt mycket energi. Och så nu när jag har typ så här 5 projekt samtidigt, jag mår ju som bäst. Ja. Men skillnaden mot förr är att jag ser till att äta och jag ser till att sova. Jag går länge med typ 10:30 för jag går upp 5 på morgonen så jag hinner träna innan jobbet. Bra. Wow. Och det är väldigt bra. Och jag har mina rutiner och bytt ut allt så här ekologisk mat och väldigt mycket annorlunda mot förut som jag märker att jag mår bättre av. Men du hade ju en välbesökt och angelägen blogg också tidigare. Men den har du inte riktigt tid nu ännu, eller var det bara ett sätt att få skriva av dig? Jag hade typ den ett år för att skriva av mig för att jag tycker att det är alldeles för många människor som går omkring bakom någon typ av mask och låtsas att allt är så bra. Och när ändå allt hade fuckat upp och allt ändå var ute kände jag att så här, då kan jag ändå berätta hur jag gör för att komma tillbaka, vägen tillbaka. För att alldeles för många människor går att låtsas. Och jag vill att vi ska komma mot ett samhälle där alla är mer ärliga med hur de mår och vilka de är. För att vi är så otroligt lika allihopa. Då kanske man skulle slippa hälften av det där att människor blir sårade när de dejtar, folk spelar. Alltså hur man låtsas må, att allt är så perfekt. Man ser bilder på familjer som har det så bra fast man själv går där och har sitt barn och de skriker och man tycker så här, jag är så misslyckad. Och människor börjar säga så här, fan det är skitjobbigt ibland. Det skulle vara så mycket enklare. Så det var mycket därför. Men efter något år, jag tror precis efter att jag kom ut ur fängelse eller någonting, då kände jag så här, men alltså det här är inte jag längre. Jag behöver inte outa allting. Nu vill jag ta en paus.